samarbete kring migrationen måste ha en demokratisk förankring, och är det så att befolkningar inte vill ha diktat från Bryssel om migrantkvoter eller exempelvis det här systemet med sponsring som nu läggs fram inom ramen för migrationspakten, vars belopp per migrant ingen har koll på. Jag ställde frågan direkt till svenska migrationsministern, hur mycket handlar det om per migrant? Det handlar alltså om att vissa länder ska få betala istället köpa för att ta emot asylsökande. Vad tycker du om det? Jag är ju väldigt fundersam på hur mycket det kommer att kosta per migrant. Maria Malmö Stenegard kunde inte säga något belopp från resonemangen som har gått i rådet. Och det enda vi då har att luta oss mot är uttalanden från kommissionen om 2,5 miljoner kronor per migrant. Men är det en bra lösning som sådan? Nej, det tycker jag inte. Därför att talar vi då om 10 000 migranter så skulle det i en sån beräkning innebär 25 miljarder kronor för Sverige för att köpa sig fri. Och vi vet ju med reduktionsplikten och klimatmålet hur dyrt det kan vara för Sverige att gå med på olika slags målkvoter från Bryssel. Men hur ska man annars göra för att komma fram i den här frågan? Det måste ju bygga på folklig förankring och frivillighet. Om vi ska Men det har ha... ju inte fungerat hittills. Nej, därför att det finns en... Kravet från Bryssel har ju varit att man ska ha den här tvingande solidariteten som Ylva Johansson och Alice Bah Kuhnke förespråkar. Och det kommer det inte bli accept för. Utan vad vi istället måste göra är att gå tillbaka till ritbordet och titta på en lösning som faktiskt adresserar den här dramatiska befolkningsökningen i Sydasien, Afrika, Mellanöstern. Vad är ditt viktigaste förslag då? Ja, det är att flytta asylprocessen utanför Europa, för att så länge som möjligheten finns att komma in i Europa, söka asyl och sen hålla sig kvar. Vilket land då? Ja, tittar vi på Storbritannien så har ju de slutit avtal med Rwanda. Danmark har också kontakt med Rwanda. Ja, det går ju framåt. Tittar du på rapporterna från London den här veckan så befinner sig Suella Braverman, inrikesministern i Storbritannien, i Kigali i Rwanda. Ja, men... Hon, ja.